Vad heter du? Heter Dennis Belek. Hur länge har du kört på Frontier? Jag är inne på mitt tredje år nu, Frontier. Varför blev det Frontier? På grund av ett väldigt gott rykte faktiskt. Nu när jag kört här i bra tag så tycker jag att Frontier är verkligen skitbra. Kör du MMA, thaiboxning eller vad kör du? Jag kör bara MMA just nu. Ja. Och gjort det i stort sett sedan jag började här. Vad tycker du om träningstider? Träningstider är riktigt bra faktiskt. Vi har ju två grupper MMA. En som börjar klockan 6 och en som börjar vid klockan 7:30. Och tillsammans med min dotter, hon tränar också MMA. Så kör hon samtidigt klockan 6 passet. Och så har hon halva mattan och så kör jag halva mattan. Så det är perfekt, fast det är skitbra. Så umgås vi samtidigt som vi tränar. Riktigt roligt faktiskt. Så finns det fler tjejer där ute. Jag rekommenderar att börja träna med MMA. Jättebra. Jättefint klubb. Tack så mycket. Tack.